Var är han då? Rädda mig! Jag hinner inte. Men. Var det han som dödade oss då? Han är typ här i spelet tills. Varför är du så fucking efterbliven alltså? Han är typ här eller? What the fuck? Jag ser inte längre. Då sitter du fucking utan mig så jävla kukhuvud. Du bara går förbi mig! Åh, level 3 igen. Jag vet, jag trodde du skulle gå ner. Du tänker ner asfort alltså. Åh, men att du fucking gick en promenad förbi. Fast 60 kvar, vad har vi gjort? Vi har haft det bästa. Oh shit! What? What? Men vänta! Vänta! Då såg jag... Det var inte dig jag såg! What? Jag såg en annan krabb! Jag trodde det var du där borta. What the fuck? Vänta. Här borta. Han satt här. Ni har valt den mest jävla kursplatsen på hela fucking banan. Det satt... Efterbliven alltså. What the fuck? Jag har min motorcykel och sen skiter och rädda mig. Vänta, jag ska fan savea det där alltså.